Det är minskad försäljning på dem, ja. Det är det. Det som den stora försäljningen är, det är framåt jultiden, ja. Så det ska vara en julklapp, ja. Statistik från Statistiska centralbyrån visar att marsvinen har minskat mest av alla husdjur. Antal hushåll i Sverige som har marsvin har minskat med 67% sedan förra undersökningen 2006. Men paret Lindgren i Glumslöv går emot statistiken. De har fallit för marsvinen och har just nu 25 stycken. De har i flera år fött upp marsvin till privatpersoner och har under de senaste åren märkt ett minskat intresse. Är det så att man är ute och reser för mycket, barnen har vuxit upp och andra vill inte ha så mycket arbete och skräp i huset. Så det kan ju vara en del av förklaringen. Så. Det kan vara någonting med päls, att allergi och de här grejerna, att folk är lite rädda för att köpa på sig ett djur. Vad är det för några som handlar marsvin? Ja, det är ju föräldrar i regel som kommer hit och sina barn önskar då ett marsvin. Vad är det som är bra med marsvin? Vad är fördelen med det djuret? De är mysiga, de är snälla mot barn. Tror du att marsvinen kommer igen? Jag tror det. Men vissa år är det dåligt med försäljningen.